De man vill ha en videoladdare upp till YouTube, så det första som krävs är ett Google Gmail YouTube lösenord. De alla är samma. Har du alltså Gmail, så då har du också YouTube. Så från Gmail så går du till YouTube-ikonen. Och då du ska ladda upp någonting så klickar du på skapa en video eller ett inlägg. Innan du laddar upp kan du här välja om du ska ha ett offentligt. Det betyder att man kan googla, man kan söka på dina sökord eller rubrik eller beskrivningen. Men om du väljer olistat så kan man inte googla, utan man måste veta exakta URL:en, alltså webbadressen, för att se din video. Så i praktiken så är det omöjligt att hitta. Så jag väljer olistat, jag klickar på den stora pilen och så ska jag söka ett videoklipp. Jag laddar upp det och under tiden så kan jag ändra på rubriken och beskrivningen. Och egentligen så behöver du inte göra så hemskt mycket åt det. Du kan sätta till exempel ditt namn så att den som tar emot det vet vems den här videon är. Här kan du fortsättningsvis ändra om du har det som olistat eller offentligt. Välj inte privat. Om du använder privat så då måste du namnge de personer som får se det. Om du har det som ett skolarbete så har det som olistat. Och sen då alla har tittat på det så kan du gå tillbaka och ändra det till privat om du så vill. Nu är videon klar. Jag trycker på klar. Och här har jag webbadressen som jag kan skicka åt mottagarna.